Dagens video handlar lite grann om Facebookgrupper, varför jag befinner mig på Facebookgrupper och varför du inte bör befinna dig på Facebookgrupper. Ja, mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Så lite kort om mig själv om det är första gången du är på den här kanalen. Jag jobbar som konsult, jag hjälper små och stora företag att utvecklas och jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring. Men min stora passion här i livet är YouTube, det är Instagram, sociala medier. Jag tror extremt mycket på det här med sociala medier och jag försöker hjälpa svenskar att utnyttja sociala medier som faktiskt är gratis och nå ut till så mycket människor som möjligt och följa sina drömmar. Så dagens video, den är mer ägnad mot YouTubers och det handlar om Facebookgrupper. Ni som har sett mina videor förut, ni vet att jag är definitivt inget stort fan av Facebook. Jag tycker det är för grötigt. Den saknar enkelheten som jag till exempel gillar i Instagram och Twitter och YouTube. Det är för plottrigt på något sätt. Men jag ägnar en väldigt stor tid av min mycket tid och energi på faktiskt Facebookgrupper. Och det finns en massa Facebookgrupper för till exempel svenska YouTubers, marknadsföring, där man kan lägga upp sina videoklipp och så vidare. Och jag tror att för mig så är det här det perfekta sättet att marknadsföra sig. För att där har jag alla mina, all min målgrupp är där, YouTubers. Men jag tycker ärligt talat inte att du ska befinna dig där. Oavsett vad du håller på, om inte du håller på att göra YouTube-videon om hur det är att vara YouTuber, då ska du inte hänga på sådana ställen. För här är problemet. Vi säger att du gör en sminktutorial, du har en kanal om sminktutorials. Och så går du in på den här Facebook-gruppen för YouTubers där du kan dela videoklipp och så vidare. Och så skriver du, här har jag gjort en ny video, kolla in den. Och så klickar en massa människor på det. Problemet är att när folk klickar på det sättet, då är de kanske inte intresserade av smink. Du kanske lockar till dig 12-åriga pojkar som definitivt oftast inte är intresserade av smink. Och vad som händer då är att du får lägre titttid. Om du får lägre titttid så tänker YouTube, du gör inga bra videon. Fast du kanske gör bra videon. Så det är väldigt viktigt att du marknadsför till rätt människor. Så om du har en sminkkanal, så ska du försöka hitta Facebook sminkgrupper. Okej? Okay? Så i övriga fall så ska du inte gå till såna här allmänna, dela YouTube-klipp, svenska YouTubers, vloggare, sådana saker. För även om det är många människor där som säger nej, nej, jag vill stödja mina vänner här på Facebook. Jo, men problemet är att om du bara likar och bara går in och du bara prenumererar, det blir samma sak som det här med shoutouts och sub for sub. Det ger ingen organisk tillväxt och ni skadar varandra mer än vad ni hjälper varandra. Om ni verkligen vill hjälpa varandra, då ska ni få varandra att lämna sådana Facebookgrupper. För att det är det som är hela mitt mål. Jag vill plocka folk från de här Facebookgrupperna. Därför jag kommer dela med den här videon på en sån här Facebookgrupp. För jag tror inte på Facebookgrupper. Inte den typen av Facebookgrupper. Återigen, jag säger inte att det är någonting fel på Facebookgrupper. Jag säger ingenting att det är fel att marknadsföra sig på Facebookgrupper. Men det bör vara specifikt. Om du är en Fortnite-spelare på YouTube, gå och marknadsför din kanal på Fortnite-grupper på Facebook. Okej? Okay? Sminkkanal, gå till sminkgrupper. Förstår ni poängen? Det handlar om det är okej, okay, helt okej okay, att marknadsföra sig på Facebook-grupper. Men inte de här allmänna, kolla på min nya video, som är för allihopa som vill att man ska kolla på ens video. De är fel. De kanalerna har bara en enda typ av YouTuber, en enda YouTuber just nu som bör marknadsföra sig på sådana grupper, och det är jag. För att jag marknadsför mig just mot YouTubers. Förstår ni skillnaden? Så det var allt jag hade för idag. Hoppas ni tyckte om det här tipset och lite förklaringen varför jag hänger på sådana här Facebookgrupper och varför du inte bör göra det. Det var allt jag hade för idag. Passa på att önska dig en trevlig fortsatt dag så ses vi i nästa video. Vilken tid? Ja just det, 7:00.